Fäbodar. Sommarvistelse för kor, kalvar, får och getter. Som vallades av unga ogifta kvinnor samt någon enstaka gosse. Allt skedde i väntan på ett giftermål som ledde till helt nya familjesysslor. Och en ny generation kunde ta över. Varje dag var den andra lik. Mjölka, valla boskapen i skog och längs myrar. Förädla mjölken, kärna smör, ysta ost och koka med smör. Tills lördagskvällen må hända bjöd på överraskningar. Såvida de ogifta kararna kom på besök och ville dansa och dricka brännvin. Eldhuset där man sov och kokade med smör. Mjölkboden där maten var inlåst. Fähuset där boskapen skyddades för rovdjuren om natten. På vissa ställen i husen finns mängder med texter som ristats in med kniv eller i enstaka fall huggits fram med en liten handyxa. Här finner vi deras namn och ibland ett årtal eller ett kort meddelande. Men allt som aldrig blev nämnt på väggar och dörrar, det kan vi bara gissa oss till. Se Kerstin Ersdotter, Brita Ersdotter, Anna Hansdotter och Anna Matsdotter. Se Karin Andersdotter, Margareta Persdotter och Brita Ersdotter, år 1830. Anna Eriksdotter och Anna Hansdotter. Brita Ersdotter, född på året 1833, skrivet år 1850, och avslutar med bomärket, 17 år gammal. Erika Persdotter, Albertina Gudmundsdotter, år 1899. Erika 16 år och Albertina 19 år gammal. Se Karin Ersdotter, 1858. Och Erik Hansson såklart. Se på två stygga flickor, Tillhed Brita Ersdotter och stora systern Anna Ersdotter, år 1847, 14 och 20 år gamla. Samuels Jöns Jönsson, år 1851. Margareta Andersdotter och Brita Eriksdotter, två kamrater i Ärteråsen. Brita Andersdotter och Margareta Hansdotter. Brita Ersdotter, Tokan, år 1847, 14 år gammal. 154 AED. Anna Ersdotter. 254 BED. Lilla systern Brita Ersdotter, år 1849, 16 år. Tillhed systrarna Anna och Brita i Näset, år 1847. Brita Ersdotter. Åh, se på Brita Ersdotter, år 1849, 16 år gammal. Se Karin Jönsdotter, Brita Ersdotter, Margareta Andersdotter och Margareta Jönsdotter, 1847. Tillhed Brita Ersdotter, lätt. Långtråkigt. Olof Olofsson, född år 1728. Brita Jonsdotter, född år 1731. Skrivet år 1794. Vigda år 1752. Sonen Anders Olofsson, född 1766.
Hustrun Brita Hansdotter, född 1765. Sonen Anders, född 1792. Hustrun Brita Hansdotter, född 1765. Sonen Olof Andersson, född år 1794. Dottern Anna, född 1798. Erik Olofsson, född år 1799. Karin, Kerstin, Margreta, Anna, Kerstin, Karin och Kerstin. Här är mitt namn, mig till heder och ingen skam. Hans Hansson, år 1794. 284 BHD, Brita Hansdotter. Karin Olofsdotter, sned rumpa. Bond Brita Hansdotter, systern Bond Anna Hansdotter, Rustas Anna Danielsdotter, år 1859. Bra. Se Margreta Matsdotter och Anna Hansdotter, lathundar, år 1881. Urja Sara var mesopiga, alltså mesmörspiga. Se på den som vill, Urja Sara vara mesopiga, jag mår bra. Se Karin, Erika, Margreta, Kerstin, Margreta, Anna och Brita, sista söndagen vi är här. Hoppa och lev. Se på fem vallpigor, Anna, Margreta, Anna, Kerstin och Karin. Allihopa fräke, alltså snälla och trevliga. Se Sara Hansdotter och Sara Matsdotter, år 1853, sista söndagen. Anna Erika Ersdotter samt Kerstin Ersdotter Bagge, om hösten år 1904. Här är besvär. Kerstin och lillasystern Anna, döttrar till Erik Bagge. Våren 1904. Blåsigt väder idag. Läs den som kan. 954 KED. Kerstin Ersdotter, 24 år gammal. 154 AED. Anna Ersdotter, 21 år gammal. Erik Eriksson, år 1807. Erik Mattsson med sitt bomärke. Karin Matsdotter och Kerstin Hansdotter. Här är det bra. Se på ungdomsvännerna J. Kerstin Ersdotter och D. Anna Ersdotter, år 1904. L. Kerstin Ersdotter, år 1909. Hampus Sara Andersdotter, så lätt och långtråkigt, om hösten 1887, 16 år gammal. Johanna Persdotter Väster, första året jag går vall, år 1893, det är bra. 18 år gammal. Hans Andersson, Erik Mattsson, 1802. Anna Eriksdotter och John Andersson, år 1827. Ett par denna sommar, men de gifte sig inte. Olof Persson och Hans Jonsson är hostiga.
se Margreta och lilla syster Karin Eriks döttrar i Sunnanhed år 1800, 16 och 12 år gamla. Soldat nummer 86, Erik Mattsson Viborg i Dalbyn, född år 1811. HKLHSD, en text som är sammanflätad. Hans Larsson och Karin Hansdotter, år 1786. De var ett par denna sommar, men de gifte sig inte. Hon var då troligen 19 år. 12, 1, 17, L, A, Q. Förmodligen ska det tolkas som Lars Knuts. 7, 5, 19, G, E, S. Gudmund Eriksson, sannolikt född 1822. 1, 1, 13, 4. A, A, M, D. A, Anna Matsdotter. Anna Jonsdotter. Jag har många fel, men Gud vet allihop. Gissa vad som sött är och fätiskt. Alltså saknas. Anna Eriksdotter, sista veckan om hösten. Se den som vill, Anna Matsdotter, född på året 1808 i Sunnanhed, skrivet år 1827, 19 år gammal. Karin Jonsdotter, sista hösten jag är här. Adjö för alltid. Lätt, lätt. Långsamt, långsamt att vara här. År 1881. År 1830. Se på Anna Matsdotter, Kerstin Matsdotter, Karin Andersdotter, sista söndagen, Anna Matsdotter, sista gången. Se på Sara Nilsdotter. Hon är bedrövad. Hon är bedrövad. Hon är bedrövad. Se på Sara Nilsdotter år 1833. 18 år gammal. Soldat nummer 155. Ekman. Margareta Larsdotter och Brita Olofsdotter år 1796 i Näset. Se på Frans Margareta Ersdotter år 1869. Här är det bra. 18 år gammal. Carles Anna Larsdotter, född den 28 december 1865. Tillhed Karin Matsdotter, född den 20 januari 1864. Jut Karin Eriksdotter, 1868, 15 år gammal. Se på Anna Ersdotter och Brita Andersdotter. Här står jag så ängslig. Här står jag så ängslig. Här står jag så ängslig. År 1848. Här står jag så ängslig. Anna Westman från Näset, år 1914, 15 år gammal. Systrarna Kvick, Greta och Johanna Anders döttrar, år 1910, 18 och 22 år gamla. Frida Westman, systrarna Greta och Johanna,
Anna Danielsdotter, år 1909. Anna Hansdotter, år 1788. Anders Andersson, år 1773, i Näset. Drängen Mats Larsson i Dalen, år 1796. Han var då 23 år gammal och gifte sig 3 år senare, år 1799.